Så här ser det ut innan vi sätter igång. Tidningar. Så här ser lokalen ut. Litet kök. Och så en gul fulvägg. Det måste vara lite kul när du jobbar, eller hur? Ja, precis. Xbox. Är det bra. Jag är inne i kontoret. Det ska bli relax. Ställa sig här. Den funkar det inte. Här ute har vi en jättestor balkong, fast du syns inte så bra just nu. Den kan vi visa sen. Jag mister. Så. Nu tar vi en piano. Mm. Bra, Alex. Ljudet av också. Värsta stereo. TV. Spelar alltid galen nu. Ryan! Måste dra ner. Första biten går. Varför det då, Remi? Ja, det går bra. Man ser att det är så här att etta-proffs jobbar. Det är det, va? Med morakniv. Det är nog fel på planen, det är hål på golvet, därför drar man i fram. Han drar ju loss mer av golvet. Jag drar inte det. Vi har gjort lite framsteg här. Som ni snart kommer att få se. Tjockis Remi. Så går det när man har flickvän som har tjock. Ja, det är det. Kan. Ja, snart rycker vi hela köket. Men hurra! Censur. Det går bra för er alltså. Det är inga noob som Tony liksom. Och sista biten där inne också. Lite för lätt. Det är kul att på varje film så jobbar jag. Ja. Fast det är alltid då när jag tar fram kameran. Vilken ögonkännare. Daniel ville att du skulle måla väggarna rosa. Så Och så vill han rosa. hjärta. Ja, och så små moln på himlen. Skita inte ner väggen. Ja. Tanken är ju bra, men... Vi kopplar in boxen till tvn. Det går ju inte att säga, för den har vi bara veganslutning. Det kommer bli skitbra det här, ska jag säga. Det är klart alltihopa. Åh, nu fan! Pumpa mussa! Pumpa musa! Så här får ni inte höra, så nu måste ni skärpa till er, grabbar. Ja. Får man göra så Så här? går i kläderna där, va? Får man göra så här? Jag måste tillbaka till original, alltså. Tillbaka till original. Hyresvärden. Ja. We're fucked. Det är det andra golvet eller? Ja, det andra golvet. Tredje golvet. Nej, andra Det var bara 2 lager. 2 lager golv. Nu är det tyst, Daniel. Jag lägger ett fult golv på ett annat fult golv. Om det här var fan värre än din då. Hur tänker man då? Det andra ligger ute på balkongen om du ser. Är det så Men då Daniel får du fasta på redan? lampan. Och Tony, som slarvar bort andra handsken. Jävlar.
som händer? Tony har inte gjort mycket. Han har inte gjort mycket. Han är rädd att sina skor som han har Jag räddar mina skor. Mina finskor! Fin skor. Vad är det för märke? Min t-shirt kostar mer. Vänta, filma nu. Finskorna. Leather upper någonting. Ja, din sko. 259 kronor på rea. Right. Hoppas det. Det är lite hål i väggarna så det är... Vad är det här för något, Jens? En jävligt avancerad vattenkokare. Tapeten satt lite hårdare så vi får ånga bort klistret på baksidan. Så vi får ner skitet. Om vi ska bli klara i år. Ja, det hade vi tänkt i. Ja. Kom igen. Så. Och sen så får Jens ta där. Så får man slita bort så mycket man kan. Så får man skrapa. Man målar på sig. Man får bort allting. Fan, på en timme igår fick bort det där och det här. Ja, igår tog det en timme för det där och det där. Så att det här går mycket snabbare som du ser. Tjena kameran. Och så ringer den jävla mobiltelefonen. Ja. Det var svanken. Ja, det går inte att klara. Vad var det? Det var Alex, men jag vet inte, det gick inte svara. Enberg eller? Ja, Moreno, han stod och spelade. Oj, det är inget batteri kvar nu. Det finns extra batteri så det är bara... Går det bra, Sara? Jättekul. Vilka Vilka fina gardiner du har, Daniel. Ja, visst är de. Skitsnygga. Nej, det där funkar så jävla bra. Ja, nu har vi spacklat och slipat spacklen. Målat, eller tvättat i väggarna. Och tårna världens problem, vet du. Ja. Alla klarar det utan tårna. Fuck off. Alla jobbar på planen. Ja, precis. Det är jobbigt att dokumentera. Kan inte göra så, det hjälper inte. Men drog den. Knackar du på dörren? Nej, det var jag som drog. Läckert, va? Sexigt, va? Sen ska jag inte riktigt så här färg, men jag ska färga mitt hår så här. Tror jag går till frisören nästa gång. Det är tydligen inne. Det måste man ju ha. Det är lite färgskillnad, va? Typ vitt och inte vitt. Typ vitt och hemma hos Tony vitt. Det är bra för dig, Sara. Ja. Klockan är bara 1:15 en söndagskväll. För det tog ju bara en timme att måla det här. Precis. Det tar ju bara... Inte ens tjackgubbe på som en orka liksom. Så farligt är det väl inte. Nej. Nej, inte för det kanske. Det gör det inte. Ska du byta ut handtaget av allting här? Nej, det vet jag inte. Kranen ska byta ut i alla fall. Jag tycker det där är så kul. Glas in balkongen så kan vi ta hit räkan också. Kan vi sätta lite färg på alla som skrämmer varandra som springer runt? Jag sa det när vi var hemma att jag bara, men rulla Zlatan i färg då.
Och gnida honom mot väggen. Alltså jag sätter fläcken feta jävlar, precis som Tony.